och 500 sådär. Tack så mycket. Ja, tack. Ses vi om en månad? Ja, det gör vi. Hej då. Hej. Ett ögonblick, jag kommer strax. Ska du se, ska jag rätta till? Du ska få en till. Så. Om du orkar resa dig lite grann bara så ska du få en. Så där. Så. Nu känns det lite bättre, va? Älskade lilla gubben. Du måste äta ordentligt. Du har ju inte ens rört frukosten här. Ska du då på posten? Nej, det ska jag inte. Inte idag. Så. Hej. Hej, vad bra. Skulle du vilja vara snäll och be någon av sköterskorna komma hit? Jaha, nej men jag... Jo, men jag har några viktiga saker som jag måste diskutera med dem nämligen. Du kanske kan vara snäll och ta den här. Så. Ska du försöka, om du försöker resa dig upp lite grann så gör jag. Hej, jag heter Helena Linde. Jag är Hans-Åkes sjukgymnast. Jaha. Hej. Förlåt mig, jag trodde att du var... Ja, vi ska nog ta bort den här kudden för det är inte så bra för ryggen. Så. Jaså? Jaha. Hej Hans-Åke, är det med dig? Skitbra. Nej, Hans-Åke känner sig lite... Ja, det är jag som är din sjukgymnast. Du, jag är inte döv. Kan du lära mig gå? Jag vet inte det. God morgon. Hallå. God morgon. Du har sovit som en stock. Var det skönt? Mm. Kommer du med frukost? Jag tänkte överraska dig lite. Vill du ha frukost på sängen? Ja, det var ingen dum idé. Förresten, har tidningen kommit? Ja, då. Tack. Vill du ge mig glasögonen också? Ja, tackar. Nu ska vi se. Vadå? Ja, ser man på. Annonsen har kommit in. Du ska se, nu får vi hyresgäster till 3 kronor. Nej, men stackars Reine. Ja, men han kunde väl ha kommit in med ett bud istället för att åka på semester till Ryssland. Ja, men han åkte väl inte bara på semester, Werner. Han skulle ju också leta efter sin pappas släkt. Han har ju både kusiner och en farbror i Ryssland. Nu pratar vi inte mer om det. Vet du om att jag tycker faktiskt att det ska bli ganska skönt att vi får ha huset för oss själva ett tag? Ja, det tycker jag också. Sa jag tack för frukosten? Nej, det tror jag faktiskt att du glömde. Gunvor. Så. Tack för frukost. Ja, så. Har hon ätit? Ja. Hej då. Hej då. Glöm inte att jag har ett rotermöte klockan 2 i eftermiddag. Vadå, du skulle ju ställa in det, Lena. Pappa, kan du skjutsa mig till skolan? Ja, det är på förmiddagen, ja. Men det är på eftermiddag måste jag gå på. Du får passa Natisha då. Just det, mamma. En kille som heter Rosengren ringde förut. Rosengren? Man kan använda det. Jag jobbar till 6. Ja, vi får fixa en barnvakt då. Jag går nu. Hej då, Sanna. Leif, det här går inte. Det måste gå. Vi är jourföräldrar nu. Ja, jag vet det, men vi kanske måste tänka om lite. Kan inte du gå ner på halvtid då? Men Leif, vi behöver ju hela min lön, det vet du ju. Ja, jag vet det. Hur gör vi eftermiddag då? Jag får väl trolla med knäna. Hej då. Hej då. Men nog måste det väl finnas någonting som man kan göra åt förlamningen. Ja, men det är inte min uppgift. Det Hans-Åke behöver just nu, det är en sjukgymnast. Just nu behöver jag gå på muggen. Ja, då säger jag till honom ett bäcken. Alltså, han måste klara vardagen, det är min uppgift. Ja, men du vill ju sätta honom i rullstol med en gång. Ja, men hur ska han annars komma till toaletten? Förlåt att jag säger det här, men jag tycker faktiskt att du verkar lite väl ung för ditt yrke. Hur många patienter har du haft förut?
Hur så? Du, apropå hur med många har du haft? Ja, Hans-Åke är min första patient. Men det... Ja, det Hans-Åke behöver just nu, det är kompetent hjälp och inte någon som just har... Nej, men jag har 3 års utbildning. Självklart så ska ni få all experthjälp som ni behöver. Men han behöver en sjukgymnast också. Ja. Ja. Ja, jag tycker i alla fall att det verkar lite konstigt. Det kanske vore bättre om jag och Hans-Åke fick vara ensamma. Jag tror att Hans-Åke mår bäst av att ha sin mamma hos sig. Mamma, gå iväg nu. Jag klarar det. Jag går. Du kommer för sent. Okej. Vi ses. Du, kan du säga till om ett bäcken på vägen ut? Ja. Tack. Det var väldigt vad du fick bråttom. Jag måste iväg. De ringer säkert redan för fullt. Ja, ja. Då ses vi ikväll då. Kent. Tjena. Nej, men. Ja, det var så verkligen en överraskning. Hur mår du? Bra. Säg, är du, alltså ska du ha permission nu? Nej, för fan, nu ska jag vara här. Ja, jag ska väl gå nu då. Gummor. Ja. Jo, klarar du dig själv nu? Men det är väl klart att jag klarar mig själv. Ja, och så ge honom inte mer pengar. Werner! Ja. Sluta nu. Jag ska gå nu. Adjö då. Adjö. Och jag är glad att se dig. Men varför ringde du inte? Du skulle väl ha ringt så jag kunde ha förberett lite. Har det hänt något? Nej. Eller, jo. Det har varit tjuvar här, men det var inget farligt. Men de snodde ju alltid kassan. Men gud, hur mycket tog de då? Säkert 1500. Och jag är en idiot som inte tömde lådan igår. Har du ringt polisen? Ja, de skulle komma, så de. Ja, ja. Jo, du, jag tänkte boka tid i eftermiddag vid 3. Ja, visst. Ja, visst. Tycker du jag ska göra mitt hår? Sätt dig. Ska vi kolla? Topparna måste ju klippas. Ja. Och så kanske en toning eller vill du färga? Jag vet inte. Slinga kanske. Ja, vad ska det vara till? Ska du på fest? Nej, vi har gäster ikväll. Jaha, det blir massa präster förstås. Ja, kan vi ju inte färga, men... Nej. Skivproducent kommer. Skivproducent? Mm. Brian Andersson. Brian Andersson på Mixtra? Mm. Nej, det är inte sant. Mm. Men gud, då måste vi ju färga. Nej, men Mim, inte nu. Klockan 3. Ja, visst, ja. Men du, Han är bra snygg, den här Brian. Va? Så Jimmy i Bosnien och Reine i Sankt Petersburg. Vad är han där? Ja, det var mitt förslag att han skulle åka dit. Pappas släkt finns ju där. Vad jag är glad att se dig, Kent. Har du haft det bra på Vinterviken? Ja, tork som tork. Men man fick göra lite annorlunda grejer. Ja, så vad då för någonting? Hugga ner en jävla massa träd. Och snacka. Snacka. Och snacka. Alltså, om vad då? Om sånt som inte vi har snackat så mycket om. Familjen och farsan och sånt. Det är bra. Kent, jag lovar att jag ska försöka hjälpa dig med allting. Ja. Nej men Kent. Det är ju 1500 kronor. Morsan. Alla stålar jag lånar av dig. I alla fall lite. Var har du fått så här mycket pengar ifrån? Det var ett gäng som han på tipset. Menar du att du har funnit så här mycket pengar? 7000 i lördags. Det är fantastiskt. Tack snälla. Ja, det är väldigt tråkigt här, Mimmi, men du får komma ner till station sen så får vi ta ett par fingeravtryck. Varför då? Bara för att skilja dina från andras.
Om tjuvarna finns i registret så åker de dit. Om ni får fast dem, ja. Är det för trist att det ska behöva hända sånt här? Jo, visst är det. Kent! Jag skulle bara... Hej. Välkommen tillbaka. Så du är tillbaka? Kommer idag. Jag kan komma in. Ja, vi skulle precis gå. Vi syns senare, Mimmi. Okej. Min nya kollega, Katarina. Hej då. Vem var det där? Det var Kent Gustafsson. Kent, den där killen som din förra kollega misshandlade. Japp. Det var ju lustigt att han skulle dyka upp så här lägligt, va? Hur då lägligt, menar du? Jag bara tänkte. Ska du kolla upp honom på datorn, tror du? Du är inne på helt fel spår, Katarina. Får vi se. Men gud. Det här är ju jättedyr. Hur har du råd med sådana presenter? Kul att kunna bidra med något också. Hon har ju en del att ta igen. Mimmi, nu när jag har varit där... Du ser pigg ut i alla fall. Tack. Kul. Hur är det med dig? Jo, vars? Jag har hört det om dig och Rein. Jaha. Vad hände? Du, jag tror inte att jag vill snacka om Rein. Varför då? Kenta, lägg det inte i. Det är slut mellan mig och Rein och så är det bara. Bara sådär. Bara sådär. Han låg med min bästa vän bakom ryggen på mig. Han... Men alla kan ju göra ett litet misstag. Det är ingenting om... Misstag? Du, jag vill inte snacka om det, sa jag. Men vänta, allt han har gjort för dig, Mimmi. Han har ställt upp för dig och Jimmy och... Fan, är det lite taskigt? Är det lite taskigt att svika han nu? Svika honom? Ska du komma hit och snacka om svek? Men ta det lugnt, du vet vad jag menar, pappa. Du är inte så jävla hysterisk, det går inte att snacka med dig. Kan inte resonera som folk? Du... Reine är historia. Och det är du med. Sanna, när Abby ringde, sa han om de var kvar i Tyskland? Nej. Fattar du väl att de inte litar på oss? Skulle inte jag heller gjort. Talar du sanning nu? Ja. Men gav han dig inga ledtrådar, ingenting? Nej, hur så? Har det hänt något? Nej, jag ringde den där Rosengren. Och? Ja, han var Salongos affärskontakt i Sverige. Ja, och? Tidigare har han inte vågat säga någonting. Men nu när den politiska vinden plötsligt har vänt så har han plötsligt massor att berätta. Vad sa han? Han bekräftade det jag trott hela tiden. Att Salongo är oskyldig. Med Rosengrens vittnesmål så kan de få uppehållstillstånd här direkt. Är du säker på att Abbe inte sa var de var någonstans? Mm. Fan också. Ja. Hur är det då? Mamma sa att du hade fått en sjukgymnast. Ja då. Hon ville stoppa mig i rullstol direkt. Klimax. Ja, vilken skitkul liv det blir. Kul att karriär som bokstöd. Sluta. Ja, eller dörrstopp kanske. Sluta. Bimbo sa att hon skulle komma hit efter plugget. Jaha. Klimax, hon tycker jättemycket om dig. Du, se åt henne att skaffa sig snubbe med ben. Klimax, lägg av. Titta på mig. Snälla, titta på mig. Jag vill inte se dig så här. Ja, men gå då. Nej, det tänker jag inte. Jag tänker inte låta dig ge upp. Vadå ge upp? Jag tillåter min bror bli ett bokstöd. Skärp till dig, Klimax. Det finns massor av människor som blir totalförlamade som lär sig gå igen. Du, det tjänar ingenting till. Vadå tjänar ingenting till? Allt går man bara vill. Om du vill så kommer det att gå. Och en sak ska jag klart för dig.
Om du gör upp så slår jag ihjäl dig. Lovar du? Ja. Du är nog inte så dum som du ser ut, lillskiten. Nej, det är inte. Storskiten. Vad heter det, Sonny? Teknorej, vad är det för något? Maratondans? Ja. Nej, jag tror inte att restauranger har något utrymme för rave. Nej, gymnastiksalen ingår inte. Nej, det tror jag inte. Nej. Tackar ju. Teknorave, jävla snorung. Jag menar, det är bara dårar som ska öppna scientologcentrum och bingohallar. Jag förstår inte vad det är med folk nu för tiden. Då kanske det blir regn i alla fall. Ja, men snälla lilla rara Gunvor, vi måste få in pengar. Om vi ska klara det här så måste vi ha tag i någon som kan betala. Ja, jag vet. Gunvor? Ja. Hur gick det med Kent? Hur mycket pengar blev det av med den här gången? 1500. Nej, men Gunvor. Han gav mig 1500 kronor. Va? Ja. Och var hade han fått tag i de pengarna? På tipset. Och det tror du på? Ja, men det är väl klart att jag gör. Vad menar du med det? Ja, det är 3 kronor. Ja, det är riktigt. Det är bara restaurangen det gäller. Kent! Ja, hej. Vad länge sedan man såg det. Ser pigg och frisk ut, får man säga så. Tack. Vad är det som för... Ja, förlåt. Vad är det? Funkar de där? Funkar? Alltså, kommer stålarna fram? Ja, det ska de göra, vad jag vet. Garanterat. Ja, garanterat är garanterat. Man måste ju tro på det, annars... Jag var på ett ställe nu, Vinterviken. Där var det mycket snack om att må tro på saker och sånt, men jag vet inte. Ursäkta mig, Kai. Mm. Du, jag har fått ett brev här. Som... Tjena. Oh, hej. Hur är det med dig? Oh, det är bra, bra. Ja. Jo. Jag undrar om vi skulle kunna prata lite. Ja, visst. Nu? Ja, jo, jag måste... Okej. Kent, det var verkligen skoj att se dig igen. Jag är här för det mesta, så titta gärna upp när du vill. Gör det. Hej. Ja, kom. Ska vi... Tack. Men, hej Mimi! Jag tänkte väl jag skulle hitta dig här när du nu inte svarar hemma. Ja, jag hjälper till lite bara när Reine är i Ryssland. Ja, jag hörde att han är där nu. En ostmacka, tack. Ska du ta med dig den? Mm. Jo, Gunvor. Ja? Visste du att Kent var ute? Det är klart att jag vet. Gott om pengar har han också. Ja, är det inte fantastiskt? Han har vunnit på tipset. Ja. Ja, jag ville bara kolla att du visste att han var tillbaka. Vad rart av dig. Tack ska du ha. Då så. Då måste jag vidare till salongen. Men vi kan väl höras innan Reine kommer hem. Hemskt gärna. Jäkla blusen. Åh, vad dumt. Här, ta den. Hej förresten. Hej. Hur är det? Hur så? Mimmi, kan vi inte ta fika lite? Snacka lite. Det var så länge sedan jag... Skulle gärna vilja... Jag har mina kunder att tänka på och jag tror inte vi har så mycket att säga varann. Så du kan ju skicka tvätträkningen till salongen. Ja, du försökte i alla fall. Det ordnar sig med tiden, ska du se. Åh, herregud, titta på blus. Så här ser det ut. Blusen. Men jag förstår väl att posten vill ha ett krissamtal efter det här rånet. Jag förstår inte varför du är så upprörd över det. Nej, men jag vill inte att folk ska hålla på och prata om allt som har hänt. Men folk är chockade, det förstår du väl, Birgitta? Vadå? Har de pratat med dig också? Men, vad är det med dig? Jag
Jag tänker flytta härifrån. För att dina kollegor vill ha ett samtal om det här. Flytta härifrån, börja om på nytt. Ja, och du tror att det hjälper då? Jag vill inte vara kvar här längre. Jag vill inte bo här. Alla bara pratar. Birgitta, sluta nu. Din familj har varit med om någonting fruktansvärt. Du måste ta hand om dem. De behöver dig nu. Om du skulle säga upp din tjänst så kan du inte ens försörja dem ordentligt. Du har två barn. De måste känna att du är trygg. Men jag är ju inte trygg. Du kan inte bara försvinna in i dig själv på det här viset. Du måste våga tro på människorna omkring dig. Det är ju så svårt. Jag vet ju själv vad jag tänker. När jag såg Kent Gustafsson förut så tänkte jag direkt att jag har där är han som har suttit i fängelse. Jag undrar vad han håller på med. Men du, Birgitta, Kent är inte heller den man tror. Vet du att han la en hel del pengar i insamlingsbössan alldeles nyss? Det gjorde han. Mm, det gjorde han. Birgitta, du, gå tillbaks till ditt arbete. Gör det. Ju fortare du kommer tillbaka desto bättre. Gästland till negerna. Va? Ja, men skänk din peng till negerna. Varför snackar de? Men har du någon igen för här? Tjena. Tjena. Det. Sådär. Jag har varit borta ett tag. Kom hem idag. Du vet inte var Klimax är någonstans. Hallå? Jag kan inte snacka om det. Hallå? Är det strul mellan dig eller? Nej. Han är förlamad. Okej? Okay? Vad snackar du om? Han är förlamad för resten av livet. Varför då? Har du skjuten på posten? Skjuta? Av vem då? Ja, men jag tycker faktiskt inte att det verkar så himla orimligt, va? Du, jag känner Kent. Han skulle inte stjäla från sin före detta fru. Ja, men jag har kollat upp honom på datorn och med hans bakgrund så ligger han faktiskt väldigt risigt till, va? Du har fel här, Katarina. Ja, men tänk om jag har rätt då, va? Okej, okay. Då driver du det här. Vi gör precis som du vill. Vi går på din linje, va? Okej. Okay. Mm. Bra. Jag gör det. Blir du sur nu? Ja, nej, jag är inte sur. Jag är lite stressad. Jag måste hem en timme och ta hand om Latisha bara. Asså? Sådär på arbetstid. Ja, det är svårt att få tiden att räcka till. Ja. Men Lena, kan inte hon stanna hemma då? Nej, hon kan inte hela dagen. Så du ska bara ta ledigt sådär utan vidare då? Ja, i och för sig inte, men det är inte så mycket annat att välja på. Ja, om det är okej, okay, eller? Det är klart att det är okej. Okay. Barn är ju faktiskt det viktigaste som finns. Jo. Ja, så är det i alla fall. Du behöver inte vara kört. Nej. Du, vänta. Vänta. Så man vet aldrig med såna här skador. Men hans doktor har sagt att... Ja, men de vet ingenting, vet du. Jag vet en snubbe. Han klockade med målvakten och bröt nacken. Men sluta! Ja, men lyssna nu, vänta. Han låg totalt förlamad. Men så är han back idag. Så börjar han känna lite. Så börjar han känna lite till. Och lite till. Ett halvår senare så lirar han match igen. Men det är sant, alltså. Sånt händer. Jag tycker så himla synd om honom. Jag tycker så mycket om honom. Du, glöm inte vad jag sa. Om en vecka så är han kanske upp och hoppar igen. Okej. Ska vi ta en fika? Okej. Okay.
Nu har jag nästa kund om en halvtimme. Och du har något att säga mig. Vill du ha en kopp? Jag har bråttom, sa jag ju. Vad var det du ville? Nej, jag tänkte inte. Jag är inte så van att bli uppvaktad. Jag hade inte varit med dem på så länge att jag lyckades förtränga att det var din man. Han... Jag vet. Men jag menar verkligen vad jag säger. Jag ångrar mig verkligen. Jag har varit en sån idiot. Äntligen ett sant ord. Jag börjar nästan förlora hoppet nu efter alla dina lögner och allt ditt jävla skitsnack. Hörru du, jag kan förstå om inte du kan förlåta mig, men du behöver i alla fall inte sparka på en som redan ligger. Nej, du kanske vill jag ska tycka synd om det. Det har jag inte sagt. Vad sa du då? Att jag blev minst lika blåst som du. Va? Men det var i alla fall dig och familjen han prioriterade. Du, i så fall hade han ett väldigt konstigt sätt att visa det. Jaha, och det är mitt fel, det är med. Jag tror inte att du vet hur det är att vara den andra kvinnan, att leva med en gift man. Nej, Reino och jag, vi var ju aldrig gifta. Var det allt? Nej. Det är först nu som jag förstår hur dåligt jag mådde då. Ja, nu är jag bara ensam. Och det är inte Reino jag saknar, det är dig. Mig? Och honom vill du inte ha längre. Fan, ta dig, Agneta. Mimmi, vi var i alla fall bästa vänner. Och nu när Rein inte längre kan komma emellan oss. Ingenting kan komma emellan oss, för det finns ingenting mellan oss. Jo, det gör det. Nej, det gör det inte. Och det har aldrig funnits något heller. Inte. Men skit i det och gå till din Martin. Men en sak ska du ha jävligt klart för dig. Den dagen det tar slut mellan er, kom inte till mig och gråt. Vad är det? Så roligt var det väl ändå inte? Jo, det var det faktiskt. Martin är gift han också. Nej. Kanske skulle bli nunnor eller något. Aldrig. Du, jag ska aldrig mer svika dig. Nej, det gör du nog bäst i. Vad blir mitt fika av? Men hade inte du en kund? Hon kan vänta. Hallå, Lis! Om ni bara får tag på Sanna och Gabi så får hon stanna i Sverige. Nej, jag vet inte. Det verkar så. Men ingen vet ju var de är någonstans. Nej, det är liksom det som är problemet. Lise, det är ett telefon till dig, det är din mamma. Det lät viktigt. Ja, det var jag klar. Ja. Hej pappa. Hej, kom. Det här är min nya kollega, Katarina. Hej. Hej. Min bångstyriga dotter Sanna, innebandyproffset Taggen. Asså. Hur är det att jobba med farsan då? Jo då, jag gillar män i uniform. Wow. Man kanske skulle ringa morsan. Asså, kallar familjen också. Leif! Det har varit inbrott hos oss. Men du lovar ju! Jag vet, Alva. Man ger väl konsert någon annan gång också, eller hur? Inte på årsdagen, revolutionen. Revolution? Vilken revolution? Den är i Ryssland. Inte Ryssland, Kuba vet du väl. Ja visst, jag Kuba. Men du, det här med Brian betyder faktiskt en hel del för Pernilla. Och förresten så tycker jag att de där Redskins som du ska gå och lyssna på verkar lite... Pappa, de är vänsterskins, antirasister och spelar arbetarklassmusik. Inte sån där... Borgerlig flumpop som jag och Pernilla håller på med, det du vill säga. Bra uttryck. Tack ska du ha. Nu ska jag veta att en av landets ledande skivbolagsdirektörer faktiskt vill ge ut vår flumpop. En superkapitalist. Men hörru, kamrat Lindgren, nu får du väl ändå skärpa det. Jag ska tala om för dig att Brian faktiskt var kommunist i sin ungdom.
Vad han? Ja, han vill i alla fall bli bonde på en kibbutz. Hörru du, ge nu kamrat Brian en chans, va? Så lovar jag att vi ska gå se dina Redskins någon annan gång. Okej? Okay? När då? Tja, säg som Nordkoreas national då. Och det är? Det är gå och slå upp. Ha, ha, ha. Ha, vet du vad de tog för någonting då? Nej, vi måste kolla igen. Ja, de har i alla fall stått med en baseballcaps. För den skulle jag på träningen. Baseballcaps? Ja, det stod MF på den. Så den är lätt att känna igen. Ja. Kanske var någon basketfans. Vi sätter oss ett tag, Birgitta. Jag vet, det är helt naturligt att man känner så här, men jag lovar, de kommer inte tillbaka. De har tagit mina saker, de har varit överallt. Det känns som om man har blivit våldtagen. De har varit i ett par skåp här och hittat spriten och stuckit. Det var säkert bara en gammal ara, eller? Ja, men eller? Varför? Vad har jag gjort för att råka ut för allt det här? Kan du hämta ett glas vatten? Så, ja, så ja. Om du inte vill att vi ska köra dig till sjukhus så tycker jag att du ska gå upp och vila den stunden. Nej. Ha? Jag vill inte bo kvar här längre. Tack. Vi tar lite vatten här. Oh, tack. Tack, Leif. Du är så snäll. Jag skäms. Det ska du absolut inte göra. Vill jag att jag ska ringa till ditt jobb och berätta? Nej, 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 det behövs inte. Gör inte det. Leif. Jag vet vem som bröt sig in här. Det måste vara den där Kent Gustafsson. Kent? Jo, ja, men jag såg honom i kyrkan förut. Ja, men... Och, ja, men han såg mig. Och han visste att jag inte skulle vara hemma. Det är klart att det är han. Mm. Ja, det är solklart. Jag har precis kommit ut från torken. Jag har inga pengar. Måste vara Kent. Du tycker jag är fel. Jag ser på det att du tycker att jag är fel. Det finns en sak man inte lär sig på polishögskolan och det är intuition. Lägg av, jag har intuition så räcker. Okej, förlåt. Hej. Han har varit straffad tidigare. Han har satt i närheten av två brottsplatser på en och samma dag. Jag menar, vad säger din erfarenhet om det? Ja, att skenet kan bedra. Du vore tjänstefel att inte utreda det här vidare. Och vart är du på väg då? Ska du få sköta det här själv, eller hur? Hjälp till lite. Du måste lita på mig nu. Slöseri med tid. Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det är väl visst. Nej. Fråga min bror Jesper. Varför då? Han hamnade under en husvagn när han var 20. Jag var 13 då. Han är fortfarande min stora idol. Jaha. Hans Åke, han har ett rätt bra liv i sin rullstol. Han tog sig tillbaka och jag hjälpte honom. Och nu är han bergsbestigare, eller? Nej, men han är svensk mästare i bordtennis. Du menar bordtennis för handikappare? Ja, Hans Åke. Du kallar mig inte för Hans Åke. Nej, okej. Klimax. Det är inte så lätt för mig heller. Kan vi inte bli polare nu? Va? Men hjälp mig att hjälpa dig. Va? Hörru, kom igen nu då. Okej. Vad ska jag göra? Okej. Här är en av mina kursböcker. Den handlar om ryggskador. Och? Läs den. Så vet du vad jag vet, så snackar vi mer sen. Ja, ska vara läxfrör också. Okej. Kom igen nu. Min brorsa kunde, det kan du också. Lisen. Ja. Skulle du... Vad? Skulle du bli ledsen om vi... Om vi flyttade härifrån? Men så farligt var det inte, mamma. Du ska se att det ordnar sig. Nej, men det är inte bara det här. Jag tänkte att det kanske skulle vara lättare för oss alla tre om vi fick börja om på ett nytt ställe med nya människor och nya grannar och
Och framförallt så tror jag att det skulle vara skönare för oss att åka om vi flyttade till ett annat hus. Ett som är mer anpassat för... Skitsnack. Du bryr väl inte om det? Va? Du tänker bara på dig själv. Du är så himla självisk! Skrik inte åt mig på det där sättet. Du bryr bara om vad folk säger om dig. Listen. Listen! Ja, sa han vad han skulle sen då? Men hur så? Det är viktigt att vi får tag i honom helt enkelt. Nej, jag tror han... Ja, han sa något om att han skulle till kyrkan, men det var ingenting som jag tog på allvar. Vadå, har han gjort något? Nej, vi vill bara ställa några frågor. En ren rutinsak. Förlåt, Mimmi, att jag är sen. Gör inget. Vad bra att ni är här. Hur så? Ja, Kai sökte just det, för det är någon som har stulit en insamlingsbössa i kyrkan. Kan tänka er vad en insamlingsbössa. Så han sa att han skulle till kyrkan? Och vad gör vi nu då? Kör. Ja. Nej men kör. 78-25. Du skickar slarvar upp. Du. Tack. Glöm inte att hälsa. Ja visst. Vad är det? Har du gjort något eller? Kent Gustafsson. Vad är det? Vi vill bara ställa några frågor. Vad är det? Vad gjorde du i kyrkan idag? Kyrkan? Ja, och hemma i Västbergs hus. Vad snackar du om? Vänta lite. Men fan, Det räcker nu. Du är inte misstänkt för någonting, Ken. Allt vi vill veta vad du hade för dig, haft för dig i eftermiddag. Han har varit med mig. Hela tiden? Ja, sen lunch. Först gick vi på fika och sen gick vi på bio. Här, jag har biljetten kvar. Ta fram den också. Ja, så ni har inte varit i närheten av Västbergs hus eller kyrkan på hela eftermiddagen? Nej, men vi såg några här förut som hade Kai säckar på sig. Jaha, tack då. Du, det är lugnt. Alla kan göra misstag. Titta på mig. Första dagen ute, trodde att saker och ting kanske hade ändrat sig. Alla kan göra misstag. Kom Katarina. Är det demonproducenten som kommer? Tyst nu. Alva, snälla, kan du inte ta Hugo och gå och leka någonstans? Kom in. Jag är sjuk här. Ja, Pernilla. Här har vi Brian Andersson. Brian, här har vi Pernilla. Nej, men där är hon ju, som i en film. Hej. Vad var det jag sa? Alva, snälla. Vilket år blev Trotsky landsvisad? Va? Inte du trotte längre? Trotte? Ja. Alva. Jävla kul unga ni har. Kom Hugo, vi lämnar småborgarna åt sitt öde. Ja, unga du vet. Det har varit kaos här hela dagen för att du skulle komma. Ja, det är jättetrevligt att äntligen få träffa dig. Jag har varit väldigt nervös. Ja, jag hoppas inte jag är allergisk mot skaldjur för då... Ja, det ligger vi illa till. Nej, för tusan, vad jäkla god tjej det är. Jävligt fin, det har du haft tur du. Det vore ju bra om du kunde ta det lite varligt. Du vet, hon har ju haft det tufft i den här branschen tidigare, så... Ja, du skyndar långsamt, va? Ja, precis. Jag skyndar alltid långsamt. Hörru, det är himla kul det där med vadå? Ja, med prästköret. Himla kul. Ja, men det ligger helt rätt i tiden med andlighet och religion och sånt. Så. Jo, man blir vad man blir. Slå dig ner, ta för det. Här står det ju sprit. Tackar. Ja, som sagt, man blir ju vad man blir. Du skulle bli bonde och blev skivbolagsdirektör. Ja, precis. Vadå? Vadå bonde? Ja, du skulle ju åka till Israel. Israel? Ja, åka till Israel och jobba på kibbutz. Det minns du väl? Va? Ja,
Har du glömt det? Det kommer inte jag ihåg. Hej, vi sätter oss. Underbart. Nu ska vi smida planen. First we take Manhattan, then we take Lidköping. Godnatt. Nej, det är bara att ge järnet. Det här kommer gå som på räls. Menar du det? Ja, men det blir kanon. Men det hinner skor inte om jag Men nu tar väl allt, Iva? Trust me, baby. Nej, men allvarligt talat. Det här ska vi satsa på. Jag har alltid älskat din röst. Vi som gjorde för varandra, du och jag. Och glöm inte Kajs låtar. Utan dem så... Ja, Kaj, du skriver jävla bra låtar. Tycker du? Ja, absolut. Jo, ja. Man styr upp dem lite så. Ja. Som med Pillas röst så. Ja, man styr upp dem. Jo. Ja, men det här blir underbart. Hör du, kom ner till kontoret så fort du kan så fixar vi alla detaljer. Gärna. Kaj, det här är så kul alltså. Det är så kul. Ja, du Pilla. Jag har alltid velat dra upp dig ur dansbandsträsket. Gud, jag känner mig så jäkla dum alltså. Du hade rätt hela tiden. Jag har bara spelat alla, jag har lyssnat alls på vad du sa. Jag känner mig urkorkad, jag är. Det är sånt som händer. Fast lite korkad var du kanske. Du? Jag har tänkt lite grann på det där du sa förut idag. Mm. Om att barn är någonting av det viktigaste som finns. Mm. Så nu har jag bestämt mig. Jag tänker stanna hemma med Latisha. Menar du allvar nu? Ja. Jag tar känsledigt. Jag ska bara bli av med min kollega nu då. Just när jag börjar tycka riktigt illa om honom. Ja, men du kan ju få komma och hälsa på. Ja? Är du riktigt snäll så kan du ju få byta blöjor på henne också. Akta, jag kanske tar på allvar. Ja, det hoppas jag. Jag är allvarlig. Ja. Då kommer jag väl då. Nej, Görel, jag måste vara helt ärlig nu. Det går inte. Jag måste säga upp mig. Ja, jag har redan skickat brevet. Jag tänkte bara att du skulle få veta det först. Nej, det går faktiskt inte. Nej, jag tror inte att det är någon idé att träffas. Ja, så är det. Du, förlåt mig. Jag måste gå. Lisen ropar. Hej då. Hej. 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 Vi har gått bort oss. Har du en karta eller något sånt där? En karta? Nej, det tror jag inte. Men jag har ju telefonkatalogen. Jag kom in så ska jag titta efter. Ursäkta, får jag låna toaletten? Ja, den är i hallen till höger. Tack. Ja, och vilket håll är centrum, va? Centrum har du här. Erik Knäppjök igen, så... Hallå? Hallå? Va?
Werner, det är tjuvar i huset. Ja, jag har ringt polisen, men de kommer ju aldrig. Snälla, kom hem en gång. Ja, de verkar knarkpåverkade eller någonting. Vad fan, sysslar du med? Släpp mig! Din kärring! Kärringjävel! Fan, håller ni på med? Kom igen, vi drar! Och 500 sådär. Tack så mycket. Ja, tack. Ses om en månad. Ja, det gör vi. Hej då. Hej. Ett ögonblick, jag kommer strax. Ska du se, ska jag rätta till? Du ska få en till. Så. Om du orkar resa dig lite grann bara så ska du få en. Så där. Så. Nu känns det lite bättre, va? Älskade lilla koppen. Du måste äta ordentligt. Du har ju inte ens rört frukosten här. Ska du då på posten? Nej, det ska jag äta. Inte idag. Så. Hej. Hej, vad bra. Skulle du vilja vara snäll och be någon av sköterskorna komma hit? Jaha, nej men jag... Jo, men jag har några viktiga saker som jag måste diskutera med dem nämligen. Du kanske kan vara snäll och ta den här. Så. Ska du försöka... Om du försöker resa dig upp lite grann så kan jag... Hej, jag heter Helena Linder. Jag är Hans Åkes sjukgymnast. Jaha. Hej. Förlåt mig, jag trodde att du var... Ja, vi ska nog ta bort den här kudden för det är inte så bra för ryggen. Så. Jaså? Jaha. Hej Hans-Åker, är du med dig? Skitbra. Nej, Hans-Åker känner sig lite... Ja, det är jag som är din sjukgymnast. Du, jag är inte döv. Kan du lära mig gå? Jag vet inte det. God morgon. Hallå. God morgon. Du har sovit som en stock. Var det skönt? Mm. Kommer du med frukost? Mm-mm. Jag tänkte överraska dig lite. Vill du ha frukost på sängen? Ja, det var ingen dum idé. Förresten, har tidningen kommit? Ja, då. Tack. Vill du ge mig glasögonen också? Ja, tackar. Nu ska vi se. Vadå?
Ja, ser man på. Annonsen har kommit in. Du ska se, nu får vi hyresgäster till 3 kronor. Nej, men stackars Reine. Ja, men han kunde väl ha kommit in med ett bud istället för att åka på semester till Ryssland. Ja, men han åkte väl inte bara på semester, Werner. Han skulle ju också leta efter sin pappas släkt. Han har ju både kusiner och en farbror i Ryssland. Nu pratar vi inte mer om det. Vet du om att jag tycker faktiskt att det ska bli ganska skönt att vi får ha huset för oss själva ett tag? Ja, det tycker jag också. Mm. Sa jag tack för frukosten? Nej, det tror jag faktiskt att du glömde. Gunvor. Så. Tack för frukosten. Ja, så. Har hon ätit? Ja. Hejdå. Hejdå. Glöm inte att jag har ett rotenmöte 2 i eftermiddag. Vadå? Du skulle ju ställa in det, Lena. Pappa, kan du skjutsa mig till skolan? Ja, det är på förmiddagen, ja. Men det på eftermiddag måste jag gå på. Du får passa Natisha då. Just det, mamma. En kille som heter Rosengren ringde förut. Rosengren? Man kan använda. Jag jobbar till 6. Ja, vi får fixa en barnvakt då. Jag går nu. Hejdå, Sanna. Leif, det här går inte. Det måste gå. Vi är jourföräldrar nu. Ja, jag vet det, men vi kanske måste tänka om lite. Kan inte du gå ner på halvtid då? Men Leif, vi behöver ju hela min lön, det vet du ju. Ja, jag vet det. Och hur gör vi eftermiddag då? Jag får väl trolla med knäna. Hej då. Hej då. Men nog måste det väl finnas någonting som man kan göra åt förlamningen. Ja, men det är inte min uppgift. Det Hans-Åke behöver just nu, det är en sjukgymnast. Just nu behöver jag gå på muggen. Ja, då säger jag till honom ett bäcken. Alltså, han måste klara vardagen, det är min uppgift. Ja, men du vill ju sätta honom i rullstol med en gång. Ja, men hur ska han annars komma till toaletten? Förlåt att jag säger det här, men jag tycker faktiskt att du verkar lite väl ung för ditt yrke. Hur många patienter har du haft förut? Hur så? Apropå det här med hur många har du haft? Ja, Hans-Åke är min första patient. Jaha. Men det Hans-Åke behöver just nu, det är kompetent hjälp och inte någon som just har... Nej, men jag har 3 års utbildning. Självklart så ska ni få all experthjälp som ni behöver. Men han behöver en sjukgymnast också. Ja. Ja. Ja, jag tycker i alla fall att det verkar lite konstigt. Det kanske vore bättre om jag och Hans-Åke fick vara ensamma. Jag tror att Hans-Åke mår bäst av att ha sin mamma hos sig. Mamma, gå iväg nu. Jag klarar det. Jag går. Du kommer för sent. Okej. Vi ses. Du, kan du säga till om ett bäcken på vägen ut? Ja. Tack. Det var väldigt vad du fick bråttom. Jag måste iväg, de ringer säkert redan för fullt. Ja, ja, då ses vi ikväll då. Kent? Tjena. Nej, men... Ja, det var så verkligen en överraskning. Hur mår du? Bra. Säg, är du, alltså ska du ha permission nu? Nej, för fan, nu ska jag vara här. Ja, jag ska väl gå nu då. Gunvor? Ja. Jo, klarar du dig själv nu? Men det är väl klart att jag klarar mig själv. Ja, och så ge honom inte mer pengar. Werner! Ja. Sluta nu. Jag ska gå nu. Adjö då. Adjö. Och jag är glad att se dig. Men varför ringde du inte? Du skulle väl ha ringt så jag kunde ha förberett lite. Men har det hänt något? Nej. Eller, jo. Ja, det har varit tjuvar här, men det var inget farligt. Men de snodde ju alltid kassan. Men gud, hur mycket tog de då? Säkert 1500. Och jag är en idiot som inte tömde lådan igår. Åh, har du ringt polisen? Ja, de skulle komma, så de... Ja, ja. Jo, du, jag tänkte boka tid i eftermiddag vid 3. Ja, visst. Ja, visst. Tycker du jag ska göra mitt hår? Sätt dig. Ska vi kolla. Topparna måste ju klippas. Ja. Och så kanske en toning eller vill du färga? Jag vet inte.
Slinga kanske? Ja. Vad ska det vara till? Ska du på fest? Nej, vi har gäster ikväll. Jaha. Det blir massa präster förstås. Man kan vi ju inte färga, men... Nej. Skivproducent kommer. Skivproducent? Mm. Brian Andersson. Brian Andersson på Mixtra? Mm. Nej, det är inte sant. Mm. Men gud, då måste vi ju färga. Nej, men Mim, inte nu. Klockan 3. Ja, visst, ja. Men du, han är bra snygg, den här Brian. Va? Så Jimmy i Bosnien och Reine i Sankt Petersburg, vad är han där? Ja, det var mitt förslag att han skulle åka dit. Pappas släkt finns ju där. Vad jag är glad att se dig, Kent. Har du haft det bra på Vinterviken? Ja, tork som tork. Men man fick göra lite annorlunda grejer. Ja, så vad då för någonting? Hugga ner en jävla massa träd. Och snacka, snacka och snacka. Alltså, om vad då? Om sånt som inte vi har snackat så mycket om. Ja, familjen och farsan och sånt. Det är bra. Kent, jag lovar att jag ska försöka hjälpa dig med allting. Det är ju 1500 kronor. Morsan, alla stålar jag lånar av dig. I alla fall lite. Var har du fått så här mycket pengar ifrån? Det var ett gäng som vann på tipset. Menar du att du har funnit så här mycket pengar? 7000 i lördags. Det är fantastiskt. Tack snälla. Ja, det är ju väldigt tråkigt här, Mimmi, men du får komma ner till station sen så får vi ta ett par fingeravtryck. Varför då? Ja, bara för att skilja dina från andras. Om tjuvarna finns i registret så åker de dit. Om ni får fast dem, ja. Vad är det för trist att det ska behöva hända sånt här? Jo, visst är det. Ken! Jag skulle bara... Hej. Välkommen tillbaka. Så du är tillbaka? Kommer idag. Jag kan komma in. Ja, vi skulle precis gå. Vi syns senare, Mimmi. Okay. Min nya kollega, Katarina. Hej då. Vem var det där? Det var Kent Gustafsson. Kent, den där killen som din förra kollega misshandlade. Japp. Det var ju lustigt att han skulle dyka upp så här läget, va? Hur då lägligt, menar du? Jag bara tänkte. Ska du kolla upp honom på datorn, tror jag. Du är inne på helt fel spår, Katarina. Får vi se. Men gud. Det här är ju jättedyr. Hur har du råd med såna presenter? Kul att kunna bidra med något också. Man har ju en del att ta igen. Mimmi. Nu när jag har varit där, jag har du ser pigg ut i alla fall. Tack. Kul. Hur är det med dig? Jo, vars? Jag har hört det om dig och Reine. Jaha. Vad hände? Du, jag tror inte att jag vill snacka om Reine. Varför då? Kenta, lägg det inte i. Det är slut mellan mig och Reine och så är det bara. Bara sådär. Bara sådär. Han låg med min bästa vän bakom ryggen på mig. Men alla kan ju göra ett litet misstag. Det är ingenting om... Misstag? Du, jag vill inte snacka om det, sa han. Men vänta, allt han har gjort för dig, Mimmi. Han har ställt upp för dig och Jimmy och... Fan, är det inte lite taskigt? Är det inte lite taskigt att svika han nu? Svika honom? Ska du komma hit och snacka om svek? Men ta lugnt, du vet vad jag menar, pappa. Du är inte så jävla hysterisk. Det går inte att snacka med dig. Du kan inte resonera som folk. Du... Reine är historia, och det är du med. Sanna, när Abby ringde, sa han om de var kvar i Tyskland? Nej. Fattar du väl att de inte litar på oss? Det har inte jag heller gjort. Talar du sanning nu? Ja. Men gav han dig inga ledtrådar, ingenting? Nej. Hur så?
Har det hänt något? Nej, jag ringde den där Rosengren. Och? Ja, han var Salongos affärskontakt i Sverige. Ja. Och? Tidigare har han inte vågat säga någonting. Men nu när den politiska vinden plötsligt har vänt så har han plötsligt massor att berätta. Vad sa han då? Han bekräftade det jag trott hela tiden. Att Salongo är oskyldig. Med Rosengrens vittnesmål så kan de få uppehållstillstånd här direkt. Är du säker på att Abbe inte sa var de var någonstans? Mm. Fan också. Ja. Hur är det då? Mamma sa att du hade fått en sjukgymnast. Ja då. Hon ville stoppa mig i rullstol direkt. Klimax. Ja, vilket skitkul liv det blir. Kan du ha karriär som bokstöd? Sluta. Ja, eller dörrstopp kanske. Sluta. Bimbo sa att hon skulle komma hit efter plugget. Jaha. Klimax, hon tycker jättemycket om dig. Du, se åt henne att skaffa sig snubben med ben. Klimax, lägg av. Titta på mig. Snälla, titta på mig. Jag vill inte se dig så här. Ja, men gå då. Nej, det tänker jag inte. Jag tänker inte låta dig ge upp. Vadå ge upp? Jag tillåter min bror bli ett bokstöd. Skärp till dig, Klimax. Det finns massor av människor som blir totalförlamade som lär sig gå igen. Du tjänar ingenting till. Vadå tjänar ingenting till? Allt går man bara vill. Om du vill så kommer det att gå. Och en sak ska vara klart för dig. Om du ger upp så slår jag ihjäl dig. Lovar du? Ja. Du är nog inte så dum som det ser ut, lillskiten. Nej, det är inte. Storskiten. Vad heter det, sa ni? Techno-rej, vad är det för något? Maratondans? Jaha. Nej, jag tror inte att restauranger har något utrymme för rave. Nej, gymnastiksalen ingår inte. Nej, det tror jag inte. Nej. Tackar ju. Techno-rave, jävla snorung. Ja, men det är bara dårar som ska öppna Scientologcentrum och bingohallar. Jag förstår inte vad det är med folk nu för tiden. Då kanske det blir regn i alla fall. Ja, men snälla lilla rara Gunvor, vi måste få in pengar. Om vi ska klara det här så måste vi ha tag i någon som kan betala. Jag vet. Gunvor? Ja. Hur gick det med Kent? Hur mycket pengar blev det av med den här gången? 1500. Nej, men Gunvor. Han gav mig 1500 kronor. Va? Ja. Och vad hade han fått tag i de pengarna? På tipset. Och det tror du på? Ja, men det är väl klart att jag gör. Vad menar du med det? Ja, det är 3 kronor. Ja, det är riktigt. Det är bara restaurangen det gäller. Kent! Ja, hej. Det var länge sedan man såg dig. Ser ju pigg och frisk ut, får man säga så. Tack. Vad är det som får... Ja, förlåt. Vad är det? Funkar de där? Funkar? Alltså, kommer stålarna fram? Ja, det ska de göra vad jag vet. Garanterat. Ja, garanterat är garanterat. Man måste ju tro på det annars. Jag var på ett ställe nu, Vinterviken. Där var det mycket snack om att tro på saker och sånt, men jag vet inte. Ursäkta mig, Kai. Mm. Du, jag har fått ett brev här. Tjena. Hej. Hur...
Hur är det med dig? Ja, det är bra. Bra. Ja. Jo, jag undrar om vi skulle kunna prata lite. Ja, visst, visst. Nu? Ja, jo, jag måste... Okej, okej. Kent, det var verkligen skoj att se dig igen. Jag är här för det mesta, så titta gärna upp när du vill. Gör det. Hej. Ja, kom. Ska vi... Hej, Mimmi! Tänkte väl jag skulle hitta dig här när du nu inte svarar hemma. Ja, jag hjälper till lite bara när Reine är i Ryssland. Ja, jag hörde att han är där nu. Mm. En ostmacka, tack. Ska du ta med dig den? Mm. Jo, Gunvor. Ja? Visste du att Kent var ute? Det är klart att jag vet. Gott om pengar hade han också. Ja, är det inte fantastiskt? Han har vunnit på tipset. Ja. Ja, ja, jag ville bara kolla att du visste att han var tillbaka. Vad rart om dig. Tack ska du ha. Då så. Då måste jag vidare till salongen. Men vi kan väl höras innan Reine kommer hem. Hemskt gärna. Förlåt. Jäkla blusen. Åh, vad dumt. Här, ta den. Hej förresten. Hej. Hur är det? Hur så? Mimmi, kan vi inte ta fika lite? Snacka lite. Det var så länge sedan jag skulle gärna vilja... Du, jag har mina kunder att tänka på och... Jag tror inte vi har så mycket att säga varandra. Jag... Du kan ju skicka tvätträkningen till salongen. Ja, du försökte i alla fall. Det ordnar sig med tiden, ska du se. Åh, herregud, titta på blus. Så här ser det ut. Blusen. Men förstår du väl att posten vill ha ett krissamtal efter det här rånet? Jag förstår inte varför du är så upprörd över det. Nej, men jag vill inte att folk ska hålla på och prata om allt som har hänt. Men folk är chockade, det förstår du väl, Birgitta? Vadå? Har de pratat med dig också? Men, vad är det med dig? Jag tänker flytta härifrån. För att dina kollegor vill ha ett samtal om det här? Flytta härifrån, börja om på nytt. Ja, och du tror att det hjälper då? Jag vill inte vara kvar här längre. Jag vill inte bo här. Alla bara prata. Birgitta, sluta nu. Din familj har varit med om någonting fruktansvärt. Du måste ta hand om dem. De behöver dig nu. Om du skulle säga upp din tjänst så kan du inte ens försörja dem ordentligt. Du har två barn. De måste känna att du är trygg. Men jag är ju inte trygg. Du kan inte bara försvinna in i dig själv på det här viset. Du måste våga tro på människorna omkring dig. Det är ju så svårt. Jag vet ju själv vad jag tänker. När jag såg Kent Gustafsson förut så tänkte jag direkt att jaha, där är han som har suttit i fängelse. Jag undrar vad han håller på med. Men du, Birgitta, Kent är inte heller den man tror. Vet du att han la en hel del pengar i insamlingsbössan alldeles nyss? Det gjorde han. Mm, det gjorde han. Birgitta. Gå tillbaks till ditt arbete. Gör det. Ju fortare du kommer tillbaka, desto bättre. Gästland till negerna. Va? Ja, men skänk din peng till negerna. Varför snackar de? Men håller du någon igen för här? Tjena. Tjena. Det är. Sådär. Jag har varit borta ett tag. Kom hem idag. Du vet inte var Klimax är någonstans. Hallå? Jag orkar inte snacka om det. Hallå? Är det strul mellan dig eller? Nej. Han är förlamad. Okej? Okay. Vad snackar du om? Han är förlamad för resten av livet. Varför då? Har du hört dig skjuten på posten? Skjuta? Av vem då? Ja, men jag tycker faktiskt inte att det verkar så himla orimligt, va? Du, jag känner Kent.
Han skulle inte stjäla från sin före detta fru. Ja, men jag har kollat upp honom på datorn och med hans bakgrund så ligger han faktiskt väldigt risigt till, va? Du har fel här, Katarina. Ja, men tänk om jag har rätt då, va? Okej, okay. Då driver du det här. Vi gör precis som du vill. Vi går på din linje. Ja? Okej, okay. Bra. Gör jag det. Blir du sur nu? Ja, nej, jag är inte sur. Jag är lite stressad. Jag måste hem en timme och ta hand om Latisha bara. Asså? Sådär på arbetstid. Ja, det är svårt att få tiden att räcka till. Ja. Men Lena, kan inte hon stanna hemma då? Nej, hon kan inte hela dagen. Ja, så du ska bara ta ledigt sådär utan vidare då? I och för sig inte, men det är inte så mycket annat att välja på. Ja, om det är okej, okay, eller? Det är klart att det är okej. Okay. Barn är ju faktiskt det viktigaste som finns. Jo. Ja, så är det i alla fall. Du behöver inte vara kört. Nähe. Du, vänta. Vänta. Så man vet aldrig med såna här skador. Men hans doktor har sagt att... Ja, men de vet ingenting. Vet du. Jag vet en snubbe. Han klockade med målvakten och bröt nacken. Men sluta! Ja, men lyssna nu, vänta. Han låg totalförlamad. Men så är han back idag. Så börjar han känna lite. Så börjar han känna lite till. Och lite till. Ett halvår senare så lirar han match igen. Men det är sant alltså, sånt händer. Jag tycker så himla synd om honom. Jag tycker så mycket om honom. Du, glöm inte vad jag sa. Om en vecka så är han kanske upp och hoppar igen. Okej. Ska vi ta en fika? Okej. Jag är nästa kund om en halvtimme. Och du har något att säga mig. Vill du ha en kopp? Jag har bråttom, sa jag. Vad var det du ville? Nej, jag tänkte inte. Jag är inte så van att bli uppvaktad. Jag hade inte varit med någon på så länge att jag lyckades förtränga att det var din man. Han... Jag vet. Men jag menar verkligen vad jag säger. Jag ångrar mig verkligen. Jag har varit en sån idiot. Äntligen ett sant ord. Jag börjar nästan förlora hoppet nu efter alla dina lögner och allt ditt jävla skitsnack. Hörru du, jag kan förstå om inte du kan förlåta mig, men du behöver i alla fall inte sparka på en som redan ligger. Nej, du kanske vill jag ska tycka synd om dig. Det har jag inte sagt. Vad sa du då? Att jag blev minst lika blåst som du. Va? Men det var i alla fall dig och familjen han prioriterade. Du, i så fall hade han ett väldigt konstigt sätt att visa det. Jaha, och det är mitt fel det med. Jag tror inte att du vet hur det är att vara den andra kvinnan, att leva med en gift man. Nej, Reino och jag, vi var ju aldrig gifta. Var det allt? Nej. Det är först nu som jag förstår hur dåligt jag mådde då. Ja, nu är jag bara ensam. Och det är inte Reino jag saknar, det är dig. Mig? Och honom vill du inte ha längre. Fan, ta dig, Agneta. Mimmi, vi var i alla fall bästa vänner. Och nu när Reino inte längre kan komma emellan oss. Ingenting kan komma emellan oss, för det finns ingenting mellan oss. Jo, det gör det. Nej, det gör det inte. Och det har aldrig funnits något heller. Inte. Men skit i det och gå till din Martin. Men en sak ska du ha jävligt klart för dig. Den dagen det tar slut mellan er, kom inte till mig och gråt. Vad är det?
Så roligt var det väl ändå inte? Jo, det var det faktiskt. Martin är gift han också. Nej. Kanske skulle bli nunnor eller något. Aldrig. Du, jag ska aldrig mer svika dig. Nej, det gör nog bäst i. Vad blir mitt fika av? Men hade inte du en kund? Hon kan vänta. Hallå, Lis! Så om ni bara får tag på Sanna och Gabi så får hon stanna i Sverige. Nej, jag vet inte. Det verkar så. Men ingen vet ju var de är någonstans. Nej, det är liksom det som är problemet. Lise, det är telefon till dig, det är din mamma. Det lät viktigt. Ja, då var jag klar. Ja, hej pappa. Hej, kom. Det här är min nya kollega, Katarina. Hej. Hej. Min bångstyriga dotter Sanna, innebandyproffset taggen. Asså. Hur är det att jobba med farsan då? Jo då, jag gillar med en uniform. Wow. Man kanske skulle ringa morsan. Asså, kallar familjen också. Leif! Det har varit inbrott hos oss. Men du lovar ju! Jag vet, Alva. Man ger väl konsert någon annan gång också, eller hur? Inte på årsdagen, revolutionen. Revolution? Vilken revolution? Den är i Ryssland. Inte Ryssland, Kuba vet du väl. Ja visst, ja, Kuba. Men du, det här med Brian betyder faktiskt en hel del för Pernilla. Och förresten så tycker jag att de där Redskins som du ska gå och lyssna på verkar lite... Pappa, de är vänsterskins, antirasister och spelar arbetarklassmusik. Inte sån där... Borgerlig flumpop som jag och Pernilla håller på med, är det du vill säga? Bra uttryck. Tack ska du ha. Nu ska jag veta att en av landets ledande skivbolagsdirektörer faktiskt vill ge ut vår flumpop. En superkapitalist. Men hörru, kamrat Lindgren, nu får du väl ändå skärpa det. Jag ska tala om för dig att Brian faktiskt var kommunist i sin ungdom. Var han? Ja, han ville i alla fall bli bonde på en kibbutz. Hörru du, ge nu kamrat Brian en chans, va? Så lovar jag att vi ska gå se dina Redskins någon annan gång. Okej? Okay? När då? Tja, säg som Nordkoreas national då. Och det är? Det är gå och slå upp. Ha, vet du vad de tog för någonting då? Nej, vi måste kolla igen. Ja, de har i alla fall stått med en baseballcaps. För den skulle jag på träningen. Baseballcaps? Ja, det stod MF på den. Så den är lätt att känna igen. Ja. Kanske var någon basketfans. Vi sätter oss ett tag och bitar. Jag vet, det är helt naturligt att man känner så här, men jag lovar, de kommer inte tillbaka. De har tagit mina saker, de har varit överallt. Det känns som om man har blivit våldtagen. De har varit i ett par skåp här och hittat spriten och stuckit. Det var säkert bara en gammal avlag, ja, men eller? Varför? Vad har jag gjort för att råka ut för allt det här? Kan du hämta ett glas vatten? Så. Om du inte vill att vi ska köra dig till sjukhus så tycker jag att du ska gå upp och vila den stunden. Nej. Ha? Jag vill inte bo kvar här längre. Tack. Vi tar lite vatten här.